Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och är ute efter ett RTX 2060 och är och kika på olika modeller så har du hittat rätt. För i den här videon ska vi kika på ROG Strix Gaming RTX 2060. Både vad som ingår i förpackningen men såklart även kika på själva kortet samt köra igång det och kolla på belysningen. Ja, så här har vi innehållet, ytterhöljet, lådan i lådan som innehåller allt detta. Här så har vi bara en liten förpackning som innehåller manual och CD-skivan som du alltid använder. Eller så laddar du ner på internet. Även 2 stycken karbara band här med Republic of Gamers på. Men det som är det mest intressanta är ju självklart själva grafikkortet. Så vi tar och packar upp det och kikar på det nu. Ja, här har vi härligheten ni är här för att kika på. Ser ut som ett ROG Strix ska göra. Vi har 3 stycken fläktar. Vi har en matt finish med ganska grov yta som täcker runt hela i ett här roggigt mönster, svårt att förklara. Ser ut som att det ligger LED-er insjunkna här längs hela kortet egentligen på båda sidor. Så när vi stoppar in i moderkortet sen får vi se hur det lyser om det nu är LED-er. Kikar man under här ser vi att själva kylflänsarna går ungefär härifrån hela vägen ut hit. Med andra ord så kommer vi ha rejält med kylning på det här kortet. Framförallt med tanke på att det här är ju ett kort i mellanklassen. Så det är ju därför de har kunnat köra hög fabriksöverklockning med detta. En annan grej som har bidragit till fabriksöverklockningen är att de verkar ha en helt egen PCB på här. Man har både en 8 och en 6-pin vilket gör att man får mer strömförsörjning och därav kan man ha mer aggressiv spänning. Även här ser vi att vi har samma ytskikt längs hela så den här matta gråa med lite konig yta på. Här står det även Republic of Gamers, kan vi se om den lyser upp sedan. Så har vi även Strix här och GeForce RTX här. Ja, nu ska jag få äran att dra av plasten på denna. Så vi tar och börjar här uppe i något hörn. Inne med. Ja, det är en ruskigt läcker backplate på denna. Det är ju mattsvart aluminium ser det ut som. Sedan så har de ju även skurit ut ROG-loggan mot den silvriga bakgrunden här. Samt att vi även har, ska man säga, annan nyans av grått som inlägg här både för Asus och Strix och hela det här mönstret som löper längs baksidan. Värt att notera är också att strömförsörjningen är insjunken här så vi har 8-6 pinnar och blir det 1,5 cm in mot kanten här. Detta är ju framförallt för dig som har kompakta byggen där kablar som sticker ut för mycket kan bli ett problem. Så väldigt snygg detalj här. Och detta är väl också ett resultat av att de har designat PCB:n själva. Rolig notis är också att man har en fysisk knapp här för att stänga av och på belysningen. Om du inte kan styra det med moderkortet så kan du styra det rakt på här då genom den här, trycka på den här knappen. Här har vi också Dual BIOS, alltså 2 stycken BIOS som man kan swappa emellan. P-mode står för Performance och Q-mode för Quiet. Som standard är det Quiet och då kommer den ha en vanlig fläktkurva. Men på Performance Mode så kommer den ha långt mer aggressiv fläktkurva. Ser du ut efter att få ut så mycket som möjligt ur ditt kort så är det ju P-mode man ska trycka över till. Värt notera att vi även har 2 stycken 4-pins PWM-anslutningar här för dig som vill använda Asus Fan Connect 2. Och detta är för att kunna styra chassifläktar med hjälp av grafikkortet. Så om du har dem riktade mot grafikkortet och grafikkortet blir varmt så kan även chassifläktarna öka sin fläkthastighet. Tar vi hoppa bak till baksidan kan vi börja med att säga att det är lite kanske konstig grej men jag tycker i alla fall det är jäkligt snyggt när man kör på mörk baksida här. Plåten är alltså svart. Så vi kikar vad vi har för anslutningar, lite som öppna paket. Här hade vi en HDMI och under den så har vi ytterligare en HDMI. Jag har vunnit en dammsugare från Datsun. Och vad gömmer sig bakom lucka 3? Jo, en DP! Och sista då? Är det DP eller? Det var en DP till. Ja, med andra ord så har ju RTX 2060 inte krav på USB-C så som de övriga RTX-korten har, eller åtminstone alla varit utrustade med det. Utan här så är det DP som gäller och HDMI som backup. Ja, det är onekligen ett läckert kort, men vi vill se hur den ser ut när den är igång. Så nu stoppar i den i testbänken och kikar på hur den lyser. Ja, det är ett flaggskeppskort
Så det är både mycket och snygg RGB på. Jag personligen tycker det är ett väldigt snyggt kort i alla fall. Och vad ni tycker får ni gärna lägga i kommentarsfältet nedan. En annan sak som är värd att notera är ju att fläktarna inte är igång trots att kortet är igång. Det är nämligen semipassiv kylning på det här kortet, så fläktarna går igång först när det är någon belastning. Med andra ord, sitter du och surfar så kommer de antagligen vara helt avstängda. Men det här var allt från vår unboxing av ROG Strix Gaming RTX 2060. Vi ses i nästa video. Jag är Johan Pinet. Hej då!